believing on Yeshua as the Messiah När man tror på Jeshua som Messias is really the thing that's connected to your salvation. Är ju kopplat till vår frälsning. And what is your view about all those Christians that believe that? Vad är då din aspekt på alla kristna som tror det? What's going to happen to those that don't grasp the point of following the Torah? Vad händer till de som inte riktigt greppar om vad det här betyder? Will they be forced to some way along the line to make a decision, or what will happen? Kommer man Do you tvingas have så an småningom idea? att fatta ett beslut? Well, first of all, they will not be a priest, De kommer inte att vara ett prästerskap. and they will not rule and reign with Messiah in his kingdom. De kommer inte regera med Messias i hans rike. And Yeshua refers to this Jeshua refererar till det här in Matthew in chapter 7 and verses 21 through 23, i Matteus 7, 21-23. where he says, "Not everyone that says to me, Lord, Lord." Inte alla som säger till mig, Herre, Herre. Well, who's going to say, Lord, Lord? Vem är det som kommer säga Herre, Herre? Those who regard him as their Lord. De som har liksom gjort honom till sin Herre. But Eller? not everyone that says, Lord, Lord, will enter into the kingdom. Men inte alla som säger Herre, Herre kommer att komma in i himmelriket. But those that enter the kingdom will do the will of my Father. De som kommer in i himmelriket är de som gör min faders vilja. But what's the will of his Father? Och vad är då hans faders vilja? It is Psalm chapter 40, verse 8. Det är Psaltaren 40:8. I delight to do your will, O my God. Jag har min glädje i att göra din vilja, o Herre. Your Torah is written upon my heart. Och din Torah är skriven på mitt hjärta. So those that enter the kingdom, Så att de som kommer in i riket, he's talking about the messianic kingdom, han talar alltså om den messianska tidsepoken. are going to be those that do the will of his Father, Det är de som gör faderns vilja that follow the Torah, och följer Toran, which means they'll be kings and priests, vilket betyder att de kommer vara konungar och which präster, means it'll be his bride. hans brud. But many will say in that day, have we not prophesied in your name, cast out devils, done many wonderful works? Det är många som kommer säga på den här dagen, men har vi inte profeterat med hjälp av ditt namn och med hjälp av ditt namn drivit ut onda andar? In verse 23, I will profess, I never knew you. I vers 23 så säger han att jag kommer säga till er, jag har aldrig känt er. Taking this thought back into the Hebrew, know is the Hebrew word yada. Om man tar tillbaks det här till hebreiska språket så jag har aldrig känt er, det är samma ord som eda. And it means to know intimately. Was it eda? Yada. Yada, okay, yeah. It didn't sound like eda. Yada, okay. And it means to know intimately. Och det är samma, det betyder att känna på ett intimt plan. So it says, I don't know you intimately. Så att jag har inte en intim relation med dig. Depart from me, you that, it says in the King James, work iniquity. Gå bort ifrån mig, ni laglösa. In Swedish it says lawless. Lawless. That's a better translation than iniquity. Lawless means without the Torah. You that are not following the Torah. So he's saying, I don't know intimately you who are not following the Torah because jag har ingen intim relation med dig som inte följer Toran. because you don't know me intimately. För att du känner inte mig på ett intimt plan. You don't know that I'm the lawgiver. Du vet ju inte att jag är den som gav lagen, lagstiftaren. And you don't know the meaning of love me and keep my commandments. Du förstår inte betydelsen av att älska mig och hålla mina bud. And so what he's doing, he's giving a rebuke to believers in him. Så det han gör här, det är att han ger en förmaning till troende For not being his bride. som inte är hans brud. Meaning those who will be ruling and reigning with him in the kingdom. Så att med andra ord bruden, de som kommer att regera med honom So i hans those rike. who are believers in Yeshua as the Messiah Så de som tror på Jeshua som Messias and are not his bride, och inte är hans brud, they will be resurrected at the end of the 1,000 years. de kommer att uppstå efter de 1000 åren. And they will be given their eternal rewards, Och de får sin eviga lön which is something less than being his bride. som är någonting som skiljer sig från att vara hans brud. Because in Revelation chapter 21, I Uppenbarelseboken 21 it says in verse 1, så står det i vers 1: I saw a new heaven and a new earth. Jag såg en ny himmel och en ny jord.
So a new heaven and a new earth. En ny himmel och en ny jord. But then in verse 9, at the end of verse 9, Men i slutet av vers 9. it says, I'm going to show you the bride, the lamb's wife. Kom, jag ska visa dig bruden, lammets hustru. And he carried me away in the spirit to a great and a high mountain and showed me the great city, the holy Jerusalem. Och han förde mig i anden upp på ett stort och högt berg och visade mig den heliga staden Jerusalem. So first, John says, I see a new heaven and a new earth. Så först säger Johannes att han såg en ny himmel och en ny jord. And in Revelation 21 verse 3, Och i Uppenbarelseboken 21 och 3 it says, behold, the tabernacle of God is with men. så står det att Herrens tabernakel är bland människorna. So the new heaven, the new earth is called a tabernacle. Så att den nya himlen och den nya jorden kallas för ett tabernakel. What do we know about the tabernacle? Vad är det vi vet om tabernaklet? An outer court, an inner court, Att det and a holy of holies. Det finns en yttre förgård och en inre och sen det heligaste av heliga. So that's what the new heaven and the new earth is. Och det är där den nya himlen och den nya jorden är. It's an outer court, an inner court, and a holy of holies. Ja. So where do you think the new Jerusalem is? Så vad tror du då nya Jerusalem kommer vara? It is the holy of holies. Det är det heligaste, säger man? Det allra heligaste, ja. So now Jag blir trött. in Revelation chapter 21 verse 24, I Uppenbarelseboken 21 och 24 it says, and the nations of them which are saved shall walk in the light of it. och folken ska vandra i dess ljus och jordens kungar ska föra in sin härlighet. Ja. So there's nations which are saved. Och det är alltså folk som ska bli frälsta. That's walking in the light of the new Jerusalem. Som vandrar i dess ljus. The city of the bride. I brudens stad. And they bring their glory and honor into it. Och de ska föra in sin härlighet i So den. they are entering the new Jerusalem. Så de kommer in i nya And they're Jerusalem. exiting the new Och Jerusalem. de går ut ur nya So Jerusalem. they are in the outer court. They're in the inner court. Så att de är i den yttre vad sa vi nu? But Förgården. the och inre. bride, her Och inre. home is the holy of holies. Men brudens hem är det allra heligaste. Her home, she abides in the new Det Jerusalem. är där som hon befinner sig, i det nya So Jerusalem. we got believers in Yeshua as the Messiah, Så att vi har troende på Jeshua som Messias, who's not his bride. som inte är hans brud. So they're not resurrected to rule and reign with him in his kingdom. Så att de kommer inte att uppstå för att regera med honom i hans They're rike. resurrected at the end of the 1,000 years. Utan efter de 1000 åren. They spend eternity with the Messiah, Och de kommer att spendera evigheten med but Messias. either in the outer court or the inner court of the new heaven, the new earth, Men i den yttre förgården eller inre av nya Jerusalem. wherein the bride will be in the holy of holies. Medan bruden kommer att befinna sig i det allra heligaste. Now remember, why is there a distinction? Så varför görs det skillnad? Because in the biblical wedding, Därför i det bibliska bröllopet there's 2 stages. så finns det 2 delar av den. The first is betrothal, Första är att vara Which trolovad. which means you're legally married to, but you do not physically dwell with. Ja, där man har förbundit sig till sin part men inte förenats fysiskt. All those who accept Yeshua as the Messiah are legally married to him. Alla som har tagit emot Jeshua som sin Messias är trolovade. They've entered into the first stage of the De har gått marriage. in i första fasen i äktenskapet. Now, at Mount Sinai, there was a marriage. Vid Sinai berg så var det ett bröllop. It was a betrothal. Det var en trolovning. But from the time of the betrothal to the second stage of the marriage, when you physically dwell with, Från det att man trolovades till nästa steg i äktenskapet the bride has to remain faithful. så måste ju bruden att förbli trogen. And so those who remain faithful are going to dwell with him and complete the De som process. förblir trogna kommer att gå in i nästa fas. Because he wants to physically dwell with a holy bride. Därför att han vill på det rent fysiskt att komma ner bland sin brud. Not those who have mixed themselves with the world and the world's ways. Inte med de som har beblandat sig med denna världens sätt. In other words, Med andra ord, they came out of Egypt de kom ut ur Egypten but didn't get to the promised men land. de kom inte in i löfteslandet. So everyone that puts the blood of the lamb on the doorpost is saved.
Så alla som har fäst lammets blod på sin dörrpost är frälst. But not everyone who put the blood of the lamb on the doorpost made it to the promised land. Men inte alla tog sig in i löfteslandet. And the promised land is where Jerusalem is. Löfteslandet är där Jerusalem The är. promised land is where Mount Zion Det är is. där berget Sion finns. And the bride dwells in Zion. Och bruden ska till Sion.